Så då, välkomna till Geo-vloggen. Idag blir det ett litet PT tänker vi oss längs med en väg som går här. Men först så börjar vi upp i toppen. Den ingår i PT:n den här. En T5. Så jag ska rigga upp och ge mig upp. Nu är väl upp en 3 meter kanske. Nu kan det vara kvar 10. Så är det uppe. Titta vid kanske. Yay! Det är lite kämpigt att ta sig upp. Datum! Dagens första burk. 10 meter upp i tallen. Nu hoppas jag på lite lättare, lite närmare marken kanske. Ja, då har vi landat på backen och åkt vidare lite. Hon gav sig ut i terrängen. Och jag sitter kvar i bilen i vanlig ordning. Dels för att akta så att det inte kommer några bilar. För nu har vi en krön där. Vi har en sväng där. Så det är lite så halvdåligt parkerad. Men. Jag tror hon har span på något. Ja, det kom en bil. Hon har hittat den. Spar vi ner den här. Det här var en terräng 2. Svårighet 1,5. Cash nummer 2 i rundan. Eller för dagen. Vi åker vidare mot nästa som ligger 366 meter bort. Stopp! 17 meter kvar. Och ger sig ut på jakt. Som en varg som är hungrig. Är hon ute efter sitt byte. Och jag sitter kvar som att jag är på burksafari. Ingenting. Hängande. Ja, det förstod jag. Det var någon som hittade den för ett tag sedan. Och innan det så var det 2 DNF-er. Nej, vi hittade inte det. Dessutom kom en sur gubbe att tuta på oss. Så det var bara att åka vidare. Det stod ju gäller ej behörig trafik. Men vi åkte inte förbi den skylten. Vi stod ju precis bredvid den. Men han ville komma förbi oss. Det var det. Så bättre lycka på nästa cash. Terräng 2 var på den här. Har du hittat den? Ha? Yeah, jag ser det inte ens. Där uppe. Där uppe är hon. Ska vi bara ta oss ut ur det här. Ska vi se om vi kan hitta sista på den här loggen. Vi är på väg till en 1,5. Kommer vi hitta den? 2 meter. Den där ligger bra till. Jag tar det här. Ja.
Loggar du den? Ta en penna i då. Där! Det var ganska jobbigt Peter här. Men där tidigare där med terräng 2, som egentligen var terräng 3 eller någonting med alla nedklippta träd och sånt, gjorde att det var ganska kämpigt att ta sig igenom. Men tack för att ni tittade. Kommentera, gilla och prenumerera. Så hörs vi snart igen på nya äventyr. Här kommer den. Tack så mycket hörni. Ha en bra dag. Hej!